Vi får ett larm om att det är ett pågående inbrott. Det är en uppbruten dörr på den här adressen och det finns en person där inne. Den här byggnaden är en före detta behandlingshemsbyggnad. Det vill säga enskilda rum som man kan hyra. Den informationen man får kanske inte är exakt som verkligheten är. Utan då gäller det att bilda sin uppfattning snabbt. När man kommer till sådana här platser så börjar man med att, så att säga, säkra upp den här byggnaden. Utifall att någon börjar springa eller försöka fly så vidtar vi åtgärder för att förhindra det. Sen fick jag information att den här personen var på övervåningen och även vilket rum. Och då flyttade vi fram positionerna efterhand. Det visade sig vara att det är en person som hyr ett rum i den här fastigheten som har blivit vräkt. Och nu då har kommit tillbaka hit och helt enkelt brutit upp låset som de har bytt in till hans rum som han inte får vara i. Han får heller inte vara i fastigheten överhuvudtaget. Att en och en halv månad sedan så blev du vräkt härifrån. Och det är därför de har bytt lås på din dörr. Kan det stämma? Nej. Jag kommer inte vara personen. Men då blir det så här. Att skadegörelsen förstår ju. Det får vi rapportera för. Och så får vi rapportera det för olaga intrång då, eftersom han säger så. Det som kommer hända nu är att när vi klarar uppe så kommer vi se till att han lämnar huset här. Men hur ska jag kunna låsa den här dörren förstår du då? Ja, det blir han kommer bli använd för skadegörelse på dörren. Men det hjälper ju inte dig i att fixa dörren, självklart inte. Det är en person som uppehåller sig otillåtet på rummet fast han har blivit avhyst. Nu har han gjort inbrott, han har brytt sig in för vi... Vi hade samtal med han häromdagen och vi var överens om att skulle han in på rummet och hämta sina grejer så skulle han ta kontakt med oss. Men det har han inte gjort. Ja, eftersom han har visat hotfulla tag förut och så var det inte lämpligt att vara ensam. Så därför så valde jag att gå ut och ringa bara. Och vilken nyckel är han har då? Har han en nyckel till huset eller? Han har nyckel till huset, ja. Ja, men det får han ju inte ha heller. Vi löser det där på något sätt. Mm. Bra, bra. Han har ju då på något sätt tagit sig in i fastigheten och sen har han brutit upp dörren till sitt rum med en kofot. Sådana här fall tycker jag alltid är knepiga. Det kan ju vara avtal mellan en hyresvärd och en hyresgäst. Det är civilrättsligt. Man måste skilja på det civilrättsliga och det brottsliga som vi jobbar med. Och jag brukar försöka få in så mycket fakta som möjligt innan jag fattar beslut om vilka åtgärder vi ska vidta. Så vi gör så rätt som möjligt. Det här är inte sådana brott som man blir gripen på. Inte i det här läget och med de här omständigheterna som det var i det här fallet. Jag jobbar istället på att försöka nå fram till honom och att han ska då ta andra vägar till hjälp för att få ett nytt boende. I det här fallet handlar det om sociala myndigheterna som han själv säger att han håller på att vända sig till och ha kontakt med.